Roten, stammen och naturligtvis bladet samverkar till att hålla växten vid liv. Vi har redan tittat på rotens och stammens funktioner och nu är turen kommen till bladen och vad som händer där. Här ser du förresten några blad på mitt favoritträd, björken. Då ska jag passa på att säga också att jag har satt samman en PDF-fil med lite bilder som du kan hänga med och fylla i namnen på samtidigt som du ser den här videogenomgången. Du hittar länken i beskrivningen. Vad har då bladen för uppgifter? Ja, om du har hängt med i mina tidigare videogenomgångar så har du nog redan lite koll på det. För det första är det där fotosyntesen sker. Fast det kommer jag inte att snacka om i den här videogenomgången utan det blir i nästa. Den andra stora uppgiften för bladen är att reglera avdunstningen. På det sättet reglerar bladen faktiskt den största delen av vattentransporten, men jag återkommer till det. Sen kan bladen ha andra funktioner också, som till exempel hos kaktusar där de är ombildade till taggar, men det kommer jag inte alls att gå närmare in på här. Det första jag vill göra dig uppmärksam på nu är bladets nerver. Bladnerverna, de är i själva verket kärlbuntar, alltså knippen av floem och xylem som genomkorsar bladet. I den här bilden av ett björnbärsblad ser man nerverna ganska tydligt som ett slags fiskbensmönster. Och tittar vi noggrannare på den här uppförstoringen så ser vi att bladet verkligen är genomkorsat av tunnare och tunnare nerver, alltså kärlbuntar, så att hela bladet får tillgång till vatten och transport. Cellväggarna i kärlbuntarna och framförallt i xylemet innehåller mycket lignin. Det gör att de blir svårare att bryta ner. Om man har tur kan man därför ibland hitta sådana här vackra bladskelett på hösten där allt utom xylemet har brutits ner. Vi skriver också att xylemet är svårare att bryta ner än resten av bladet. Nu ska vi titta noggrannare på hur bladet är uppbyggt och först vill jag visa det här tvärsnittet av bladet på en tvåhjärtbladig växt. Den stora strukturen här i mitten är den centrala nerven i bladet med både xylem och floem. Om vi zoomar in lite på bladet kan vi studera några strukturer lite bättre. Vi börjar här längst ner på undersidan av bladet. Här hittar vi ett lager med vatten och lufttätt vax och innanför det epidermis med sitt enda lager av celler. För att koldioxid ändå ska kunna komma in till bladets celler och vatten ska kunna avdunsta finns det en speciell typ av öppningar i epidermis. Du hittar en sån här även om den inte är så lätt att se. Öppningen kallas för klyvöppning och om en liten stund kommer jag prata mer om dem. Innanför epidermis hittar vi en luckervävnad som kallas för svampvävnad. Att den är lucker betyder liksom att den är luftig, så här emellan kan gaser diffundera ganska lätt. Cellerna i svampvävnaden har kloroplaster i sig, men inte lika många som cellerna i palissadvävnaden här ovanför. Där är cellerna tätt packade, som pålarna i en palissad, vilket är just anledningen till att de här cellerna kallas för palissadceller. I gränsen mellan palissadvävnaden och svampvävnaden kan vi också se några kärlbuntar. På bladets ovansida har vi sedan ytterligare ett lager med epidermisceller och så ett vatten- och lufttätt vaxlager även där. Nu kan du också fylla i de strukturer jag pratat om i din PDF-utskrift. Vi har det undre vaxlagret här och innanför det finner vi epidermis där man hittar sådana här klyvöppningar. Gaser kan lätt diffundera i den luckra svampvävnaden och i palissadcellerna finns det flest kloroplaster. Markera de här kärlbuntarna också som finns i gränsen mellan svampvävnaden och palissadvävnaden. På bladets ovansida har vi så slutligen återigen epidermisceller och ett lite tjockare vaxlager. En lite tydligare överblick får man om man istället tittar på en illustration av ett tvärsnitt av ett blad. Även den här bilden har du i din utskrift. De här grejerna till höger är redan ifyllda för vid det här laget bör du känna till vad kloroplaster, vakuol, cellkärna, cellvägg och cytoplasma är för något. Det intressanta, eller det som du inte har riktigt lärt dig än, har vi istället här till vänster. Vaxlagret och det övre epidermislagret och under det palissadcellerna. I den här illustrationen ser man tydligt hur luckor och luftig svampvävnaden är så att man kan förstå hur gaserna kan nå alla cellerna. Och här nere har vi då det undre epidermis och vaxlagret som täcker även det lagret. Allra sist i den här bilden har vi då klyvöppningen som är omgiven av två sådana här slutceller och de ska vi prata mer om nu. Det som är så finurligt med klyvöppningarna är att de kan öppnas och stängas. I bilden här till höger ser de ut som små munnar och det är väl helt enkelt för att det är en praktisk konstruktion. Slutcellerna är de cellerna som utgör det som liknar klyvöppningens läppar. Om det finns gott om vatten i växten
så strömmar vatten in i slutcellerna som spänns upp. Då öppnas klyvöppningen, vilket gör att koldioxid kan komma in. Då kan fotosyntesen komma igång, men då börjar också transpirationen, det vill säga att vatten avdunstar från bladet. Nu sa jag att klyvöppningarna öppnas om det finns mycket vatten, men jag skrev också om det är morgonljus. Det är för att klyvöppningarna även aktiveras av ljus. När det är morgon och det allra första solljuset träffar bladen är det ju viktigt att utnyttja energin i ljuset för fotosyntes så snart som möjligt. Därför öppnas klyvöppningarna också om de blir belysta. Om det istället är så att det är torka eller då solen går ner på kvällen är det brist på vatten i växten. Då funkar slutcellerna så att vatten diffunderar ut från dem. Då slappnar de av och klyvöppningen stängs. På så vis sparar växten på vatten, men det har ett pris. Det kan inte längre komma in någon koldioxid till kloroplasterna i cellerna när klyvöppningarna är stängda, så fotosyntesen avstannar. Då kommer vi in på vakuolen och vad den har för uppgift, nämligen att spänna ut cellen. Och när cellerna i bladet blir utspända blir också bladet utspänt. Det här är något som kallas för turgor, eller saftspänning. Det är det tryck som växtcellen utövar på cellväggen. Och när det är gott om vatten i växten diffunderar det in i vakuolen som spänns ut. Vi kan alltså skriva att turgor uppkommer tack vare vattnets osmos, alltså diffusion in i vakuolen. Så tack vare att klyvöppningarna stängs vid torka och att vakuolen kan spänna ut cellen kan en växt, som till exempel den här basilikaplantan, gå från vissnande och trist till vänster till utspänd och välmående på bara en dag om den bara får lite vatten via rötterna. Nu ska vi avsluta med att titta på hur det går till när vattnet transporteras ända ut i bladen och vad klyvöppningarna har för roll i det. Rottrycket hjälper visserligen till att trycka upp vattnet, men till största delen är det faktiskt värmen i solljuset som driver vattenflödet i xylemet. Det går till så här, att klyvöppningarna öppnas, som vi redan vet, vilket leder till att vatten avdunstar från bladet. Den här avdunstningen kallas för transpiration, något som jag faktiskt pratade om redan i vattnets kretslopp i biologi 1. När vattnet färdas upp i växten bildas det en obruten vattenpelare i xylemet hela vägen från roten ända ut i bladen. Från kemi 1 hoppas jag nu att du kommer ihåg att vattenmolekyler kan binda till varandra med vätebindningar. Det är rätt så starka bindningar och det är nyckeln till att hela denna långa vattenpelare kan uppstå. Vattenmolekylerna binder nämligen inte bara till varandra med vätebindningar utan också till kärlväggarna i xylemet. Och på det viset bildas en lång kedja av vattenmolekyler som funkar så att när en vattenmolekyl avdunstar i bladet så dras liksom nästa vattenmolekyl i kedjan upp. Vattnet i vattenpelaren dras neråt av gravitationen, men de elastiska kärlväggarna i xylemet spänner emot. Det gör att det blir ett stort undertryck i xylemet ju högre upp i trädet man kommer och det bildas en vattenpotentialgradient från roten upp till trädtoppen på det här sättet. Vi tittar lite närmare på det. I rent vatten är vattenkoncentration ju 100% och då är vattenpotentialen 0. I roten finns en del lösta ämnen så där är vattenpotentialen lite lägre, ungefär minus 0,2 megapascal. Uppåt i stammen sjunker vattenpotentialen ytterligare, men sammanhållande och fasthållande av vattenmolekyler, det är det här cohesion and adhesion som står här till vänster, gör att vattnet kan dras upp i xylemet. Ute i bladspetsarna drar transpirationen ut vattenmolekylerna och vattenpotentialen kan vara så låg som minus 1,5 megapascal. Även om jag faktiskt har sett siffror ända ner till minus 8 megapascal, men det kan vara lite gamla uppgifter som jag har där. Men det viktiga här är inte de här siffrorna, utan att du förstår att klyvöppningarna gör att transpiration kan ske. Och att transpirationen i sin tur med hjälp av hur vattenmolekyler håller fast i varandra och i kärlväggarna gör att vattnet kan färdas ända upp i trädtoppen.